Idén till Sport Recycling föddes då våra barn var i den åldern att de ville prova på massa olika idrotter. De växte ur sina sportartiklar inför varje ny termin. Så att vi sökte mycket sportartiklar på annonser, åkte runt och köpte av privatpersoner. Vilket är ganska både jobbigt och tidskrävande. Sport Recyclings koncept fungerar så att du samlar ihop dina sportartiklar som du har hemma, som ni har vuxit ur. Du kommer hit med dina produkter, vi prissätter gemensamt, vi hänger ut dem i butiken och säljer dem vidare till andra barnfamiljer. När varan är såld sen så får du komma tillbaka och hämta pengar för det som är sålt. Är det någonting som är osålt under den här säljperioden, då får du välja om du vill ta med dig det hem. Eller så skänker vi det vidare till andra välgörenhetsorganisationer. Sportartiklar är ju väldigt dyra artiklar som kanske begränsar vissa familjer att barnen inte får hålla på med den idrotten som de vill. Och då är det ett jättebra komplement att kunna handla second hand. Deras barn kanske precis har börjat med hockey. Vad är det för hockeyutrustning vi ska ha? Då hjälper vi till att plocka fram hockeyutrustning. Vi mäter fötter, tar fram rätt skridskostorlek, rätt typ av skridsko som passar bra för hockeyskola. Sen har vi även cykelverkstad i vår verksamhet, så att många kommer in för att reparera sina cyklar. En del kommer bara förbi för att de vill ha hjälp att pumpa sin cykel. Vi använder Verifons kassakopplade terminal som är levererad av Bams Paylink. Det är en säker och trygg lösning som ger snabba korttransaktioner. Och det är väldigt viktigt eftersom nästan till 90% av våra kunder betalar med kort idag.